Ja, hej och välkomna allihopa till det här webbseminariet för dig som vill bli kulturcoach. Jag som pratar, jag heter Joakim Ahlström och jag jobbar på C2 Management. Och med mig idag har jag Hans Korurer. Ja, tjena. Tjena Hasse, kul att du är här också. Ja. En liten fråga som dyker upp här, det är ju vilka är ni? Ni som sitter här och lyssnar på oss idag. Därav den här bilden med frågetecknet som ni ser framför er. Och det här är faktiskt en av huvudfrågorna. Vem är jag? Vi kommer komma tillbaka till det. Vem är jag som coach, till exempel? Innan vi går in på de här frågeställningarna och vad det innebär att vara kulturcoach och hur man blir en framgångsrik kulturcoach och så vidare, så tänkte jag nämna några korta ord om vårt kulturcoachprogram. Nästa omgång startar den 19 i första, alltså här efter jul- och nyårsledigheten. Och det här programmet är ett 8-dagarsprogram. Det är fyra stycken 2-dagarsblock. Och det här programmet leds av mig, Joakim Ahlström, Hans Corduner som är med mig och vår kollega Ola Ljunggren Bergå. Och skulle ni vara nyfikna och vill veta mer, då kan ni gå in på den här länken som ni ser framför er. c2management.se/kulturcoach. Så enkelt är det. Fråga här som vi skickade ut i inbjudan, det är varför får vi inte till det engagemang och de resultat som vi vill få till i våra organisationer? Och någonting som vi har gemensamt, alla vi som är med här idag, är ju att vi vill se ett stort engagemang för förbättringsarbete och vi vill självklart också vara med och bidra till att organisationen utvecklas och att vi åstadkommer positiva resultat och resultat som ständigt blir bättre. Och svaret på den här frågan, det skulle kunna vara en mängd olika, självklart. Vi kommer nu fokusera kring det här med coachning och hur man blir en framgångsrik coach. Och häromdagen så lyssnade jag på en podcast och så fick jag fick lära mig ett nytt begrepp. Det heter spårbyte. Och det här begreppet när det beskrevs, det fick mig att tänka på mig själv väldigt mycket. Det fick mig att tänka på mig själv och min fru faktiskt. Vi har en arbetsfördelning där hemma som är att jag handlar mat. Och att jag handlar mat, det innebär att jag går till den lokala matbutiken och köper en mängd saker och sen så bär jag hem de tunga kassarna och jag hatar att bära hem tunga kassar. Vi är en barnfamilj också. Jag har 2 döttrar på 6 och 9 år och de dricker en hel del mjölk. Så det bärs hem en hel del mjölk. Och för ganska länge sedan så kom jag hem med mina kassar och jag hade köpt mycket mjölk. Och när jag började packa ur så ställde jag upp mjölken på köksbänken. Och då blev min frus första kommentar: ja men du ska ju köpa ekologisk mjölk. Och det hade jag mycket riktigt inte gjort just den här gången jag var och handlade. Och den där kommentaren gjorde mig lite sur och min reaktion blev någonting i stil med att ja, nej, men jag har i alla fall handlat. Och kontringen på den kommentaren var: men jag tycker att det är jätteviktigt att vi köper ekologisk mjölk. Jag tycker att det är viktigt att vi alltid handlar ekologiskt. Och min kommentar på det blev någonting i stil med: ja, men det är väldigt tungt att bära hem den här mjölken. Och jag har verkligen slitit för att vi ska få mjölk överhuvudtaget. Och så fortsatte konversationen ungefär på det temat. Och det här spårbytet, att få det begreppet, fick mig att inse att som att vi körde på i parallella spår här, jag och min, utan att någonsin mötas och utan att någonsin komma åt själva kärnfrågan i problematiken.
Och den här konversationen som vi hade, då jag beklagade mig över att hon inte förstod hur mycket jag ansträngde mig, och hon beklagade sig över att jag inte hörde eller hade hört att hon tyckte att det var viktigt att köpa ekologiska varor. Den skulle i själva verket kunna se helt annorlunda ut. För någonstans i botten här, omedvetet för oss själva, så låg ett statement som skulle kunna låta som att jag blir aldrig erkänd. I mitt fall, kan man titta i vänsterkolumnen här, så handlar det om att jag blir aldrig erkänd för mitt stora bidrag och min stora välvilja. I min frus fall så handlar det om att hon blev inte erkänd för hur stort hennes miljöengagemang är. Och i vår relation så innebar det för mig att hon inte ser allt det positiva som jag gör för att vi ska ha det bra. Och för henne så innebär det att jag inte förstår hur viktigt miljöfrågan är för henne. Allt det där är underliggande, och det enda som någonsin dök upp i konversationen, det var från hennes håll: du lyssnar inte på vad jag säger, du hör inte att jag har sagt att vi ska köpa ekologiska varor. Och för mig så blev det: du bara klagar. Och det var någonstans där som konversationen började. Allt det här andra som är lite grått, det blev aldrig uttalat. Och det innebar att vi körde på i våra egna spår och möttes aldrig i den här konversationen. Hade jag haft förmågan att inte byta spår, göra det spårbyte som jag faktiskt gjorde, när hon försökte säga att jag inte erkänd för mitt stora miljöengagemang, hade jag varit närvarande och stark och sett att det var faktiskt det hon sa, då hade inte jag behövt säga att hon bara klagar, utan då hade jag kunnat säga: ja, just det, jag vet att det är jätteviktigt med ekologiska saker. Inte nog med det, jag vet hur extremt mycket du gör för att vi ska få inte bara en bättre miljö, utan en mer hållbar värld. Och hade jag sagt det, då hade jag plötsligt öppnat upp för en helt annan konversation då vi kunde erkänna varandra. Men tyvärr så var jag inte så närvarande och kunde inte göra det. Så vi spann på i ganska hög fart i våra egna spår här. Och då kan man fråga sig: varför tar jag upp det här nu i ett sammanhang av att bli en framgångsrik kulturcoach? Och den frågan, den tänkte jag inte svara på själv, utan jag tänkte bolla över lite så får du reflektera här, Asse. Det här med att inte vara erkänd, vad innebär det egentligen för en individ och en organisation? Ja, det är en synnerligen intressant fråga. Det här är inte speciellt, det Jocke pratar om här är inte speciellt ovanligt i en organisation, att en avdelnings arbete till exempel inte blir erkänt från de andra avdelningarna. Det är synnerligen vanligt att det blir så att man inte erkänner varandra för de resultat och det bidrag man ger till helheten. Så en produktionsavdelning kan säga om underhåll som jobbar nära dem att var underhåll någonstans, svarar aldrig telefon, har de fika nu igen? Det här finns mellan alla avdelningar i en organisation. Och den intressanta frågan är: vad leder det till för någonting? Vad leder det till? Att jag gör massa bra saker, vi som avdelning gör massa bra saker, vi kämpar på, producerar resultat, och det man hela tiden får tillbaka är det är liksom felen man har gjort, eller det är inte tillräckligt, eller man uppnådde inte målet. Den andra man kan göra då, tar jag själv vägen som individ när det blir så här? Att faktiskt inte bli erkänd för allt det goda jag gör. Och min slutsats för rätt många år i den här frågan är, det var liksom frågetecknet i början där som Jocke visade. Det är verkligen så här: vem är jag egentligen? Är jag klar över vem jag är, allt det goda som jag är, allt det jag bidrar med i vem jag är? Vet jag om det? Det skulle jag säga, det är verkligen där någonstans man landar i slutändan, så man vet inte vem man är. Och det är jätteintressant, ibland kan man göra sådana här personlighetstester, det har väl alla gjort, och så får man ett resultat där. Och vad jag har märkt själv, på mig själv och med andra, är så att de kan inte riktigt relatera till det som kommer fram i testen. Så att
Ja, det kan väl stämma kan man säga. Men på djupet av sig själv verkligen fatta vidden av alla de goda sakerna som man är. Det påstår jag, det gör man inte. Man fattar inte det, tänk. Och om jag får flika in här så är det så att det man ser här som står längst ner på bilden, som är i det absolut ljusaste gråa, så är det att jag blir aldrig erkänd. Så att på något sätt så är problematiken här baserat på vad du säger, att problemet är att jag är i upplevelsen av att jag aldrig blir erkänd. Och en del i problematiken då är att jag har svårt att ta in externa erkännanden. Jag har svårt att ta till mig det. Och det är på något sätt i mig som grundproblematiken börjar. Det är för att jag är inte erkänd som jag blir så oerhört känslig för när någonting som jag har gjort, när jag har gjort någonting som jag tycker är ett stort bidrag för att vi ska ha det bra. Då blir jag jättekänslig och går direkt på offensiven. Men det är någon paradox här också, för att jag gör att jag fortsätter att bli oerkänd. Ja, och det är som att vi någonstans, man är sen också omedveten om att vägen till att bli erkänd är att producera hela tiden, göra resultat. Och det är det man någonstans tror är vägen till det. Men jag skulle säga att det är absolut inte det. Man kan tycka att man gör vissa bra saker sådär, men all den kvalitet som man har bidragit med under gång, den blir ju inte erkänd. Jag hade ett exempel igår, min son spelar hockey. Det är en kille där som, när man spelar 20 matcher, han har inte gjort en enda poäng. Han gjorde en poäng i matchen igår och de applåderar alla killarna. Men vad man har, och han liksom ligger sist i poängligan. Men vad man kan glömma bort med en sån kille är att han river och sliter hela tiden. Han kämpar, han är med en fjärde femman, liksom ger järnet varje gång och stör motståndarna hela tiden. Tröttar ut motståndarna genom sitt kämpande. Men det blir ju inte han erkänd för, utan det enda som han blir erkänd för det är när han gör någon poäng då. Och det där, det gör ju att hela, man kan säga, sig själv och sin självkänsla och självbild blir ju en aning sargad eller ibland nästan obefintlig utifrån att den gängse kulturen är så här i organisationer. Att hur går det med resultaten? Har du uppnått målen? Så det som aldrig blir erkänt i själva verket, det är inte resultaten i sig, utan det är personen. Och det är jag själv som inte blir erkänd. Så att på något vis är det så att resultat och sånt blir erkända, men individerna förblir oerkända. Och det man kan fundera på, det är ju vad det får för konsekvenser då i verksamheten, om vem jag är aldrig får sitt erkännande. Och det kan man ju också fundera på, vad är det vi egentligen är bäst på att erkänna? Vad är det vi firar och vad är det som vi uppmuntrar? Är det goda försök och positiva beteenden, eller är det i själva verket så att det är resultaten och de konkreta framstegen som vi kan se som blir erkända? Och inser man inte förlusten som uppstår när ett gott försök eller ett initiativ, trots att det inte leder till resultat, blir uppmärksammat. Ser man inte de förlusterna, då är det risk att man inte riktigt kommer åt grundproblematiken här. Och vi kan ju titta lite på konsekvenserna då av att vi inte blir erkända för de vi i grunden är, vad de leder till i en organisation. Vad säger du, Hasse? Vad är det mest påtagliga? Så en sak som verkligen kan hända, det finns ett uttryck som heter jagat byte eller jagat villebråd. Det där är vanligt för rävarna i den här engelska högadeln, jagar rävar med hundar och hästar. Ja, och det är liksom ingen rast, ingen ro, man får stressa hela tiden, springa, man kan inte stanna upp, man har liksom hela tiden någonting att göra, så man får aldrig någon lugn i systemet. Och det där kan man väl stå ut med ett tag, men om det aldrig blir någon lugn i en själv, men en känsla av att jag kan slappna av, ta det lugnt, känna efter hur det är, det är då man kan bli utbränd i själva verket, eller utmattningsdepression, när det blir under en längre tid konstant så.
Och så skulle jag vilja säga, vad vi har sett när vi har varit ute och coachat i organisationer, att det här börjar bli vanligare och vanligare i Sverige. Då. Vi har haft lite förskonade, men inköp när amerikanska företag köper svenska företag så är det en absolut trend i det här att den här resultatjakten har ökat. Jag tror alla kan känna av det med månadsrapporter och ständiga rapportering och allt det här. Så att det här, det är oroväckande. Och det syns även i sjukskrivningar, alltså att det här ökar i Sverige. Och det som är ju att den här ständiga resultatjakten, vad den på något sätt drivs av är ju känslan att inte vara erkänd, att inte vara okej med att bara vara egentligen, vara okej med sig själv som man är, utan jag behöver prestera ett resultat för att vara okej, för att ha ett existensberättigande. Och då fortsätter, så länge det finns, så fortsätter den här resultatjakten. Men skämtet här, eller snarare skämtet är ju fel ord, det tragiska här är att det spelar ingen roll hur mycket externa resultat vi skapar så länge vi inte är tillfreds med oss själva. Så länge vi inte är okej med oss själva. För att inte förrän vi själva ger oss själva det erkännande som behövs. Och då är det inte erkännandet för de resultat vi skapar, utan för vilka vi är. Inte förrän det erkännandet kommer så kan vi lugna ner oss. Och det positiva med att kunna lugna ner sig lite grann här är ju, ja, men då kan ju någon som där ute sitta och fundera, men det vore väl synd om vi lugnar ner oss, då blir det ju sämre resultat. Men poängen är att det blir det inte. Poängen är att vi ta mer överlagda beslut, vi är mer sansade, vi blir mer effektiva och vi får gjort det som i själva verket är viktigt och som i själva verket gör skillnad. Och det vi slipper göra är att stressa likt utmattade, jagade villebråd som du säger, och jaga vidare efter nästa, kanske till och med ovidkommande resultat. Man kan fastna i att sitta i att bara tvångsmässigt behöva svara på varenda litet mail som kommer in. Och är helt obenägen att sålla i den där mejlskörden och lägga fokus på det som är viktigt. Så det blir som att det här ständiga, alltså, det ter sig märkliga uttryck, det här ständiga resultathetsen. Och vi använder, jag ska, en liten parentes här, att vi använder ordet erkännande, det är för att vi skiljer, alltså beröm är ju ett annat sätt att säga erkännande, men vi använder ordet erkännande för att det är någonting större. Det handlar liksom att mer erkänna det som är. Det handlar inte bara om att uppmuntra resultat. För det som ofta händer i verksamheter, det är att man uppmuntrar resultat med glada tillrop i form av härligt, en ny affär eller ja, vad det nu kan vara som man firar. Att ja, nu har vi nått det där målet. Och en grej som vi håller på med här på C2, det är att vi har sedan, ja, så långt jag kan minnas, jag har jobbat här i 13 år, så har vi haft någonting vi kallar en berömtavla. Och där kan jag se hur vi har mognat som grupp över tiden. För i början var det just det där, ja, en ny affär, kanon, bra fakturerat, det är härligt, vi nådde målet. Väldigt mycket fokuserat på resultat. Sen har vi med tiden övat upp oss på att skriva beröm, och vi skriver och läser beröm till varandra, så vi skriver upp det på tavlan och sen läser vi det när vi har gemensamma möten. Och det har skiftat så att vi numera går mot beteenden, alltså vi förstärker beteenden, hur vi är till exempel i ett säljmöte eller hur vi agerar i en viss situation, och så förstärker vi det istället. Men det jag sett har hänt nu på slutet är att vi kommer in på att berömma vilka vi är, inte hur vi är utan vilka vi är. Och det är på något sätt där som det börjar verkligen sätta sig, och det är då man kan lugna ner sig lite i sig själv och bli än mer konstruktiv i sitt skapande av resultat och en mängd annat. Så att det är först när det här erkännandet av vem man är som man verkligen liksom kan tagga ner. Men vi har ju en annan grej i bilden här, och det är det här med vi och dom-tänkandet. Och där är ju en sorglig gammal klassiker som man har hört till döddagar. Att den där finns i varenda organisation hela tiden. Det där vi och dom, det är medarbetarna kontra ledarna då, och det är avdelning X mot avdelning Y och så vidare. Vad är kopplingen där till det här med erkännande, upplevelsen av att vara oerkänd? Ja, det är just det här, man kan säga,
Vad man inte letar efter är allt det goda som görs, vilket stöd man kan få en stab, allt det de kan stötta en i. Det är inte det man får höra, utan det man får höra är att om man är en stab, man är för många, om man producerar bara papper eller Himmelska fridens torg, men sen man gör inte så mycket heller. Så att man kommer inte riktigt, man kommer i själva verket inte i kontakt med den samlade prestationen från alla på en avdelning, vad man bidrar med till helheten, utan man får snarast äta upp allting som man inte bidrar med och som är, man kan säga, gamla klagovisor historiskt sett överallt i alla organisationer. Ja, men i politiken kan det vara precis samma sak, att man erkänns inte för goda resultat eller förslag, utan det är liksom mer så här, det där hittar vi på själva för 3 år sedan, kul att ni kunde komma nu och säga samma sak som ni alltid har stått för. Så att det är väldigt trist, och någonstans är det där när det aldrig förenas till två, eller vad man säger, det går ju inte att förenas med någon som man upplever tycker man är sämst nästan eller dålig. Det blir ju svårt att samverka med andra utifrån den inställningen. Mm. Så alltså, det man hamnar i här, det är ju någon form av negativ spiral där det börjar med att man själv är i upplevelsen av att man inte får det erkännande man förtjänar. Man får inte den uppmuntran man längtar efter för sitt bidrag och för all den ansträngning man gör för vem man i grunden då är. Och när man själv inte känner att man får det erkännande man förtjänar, då är man inte i position att erkänna någonting utanför sig själv heller. Utan då sitter man där och tjurar istället, litet optimalt barn. På gränsen till hem, det är det. Ja, nej, jag får minsann inte något erkännande, så då tänker inte jag ge det till någon annan heller. Så då lägger man det liksom, man lägger hela problematiken utanför sig själv på något vis. Och det är ingen som tar första steget och bryter upp det här dödläget. Mm-hmm. Och då sitter man vackert där, känner sig oerkända på båda sidor. Frågan är ju då, vad kan vi göra åt det här ganska på sätt och vis dystra stämningen som finns i många organisationer? Och som jag var inne på tidigare, det handlar ju om att börja vända den här spiralen förstås, och vägen ur är att börja jobba med erkännande. Och ett första enkelt steg är att börja jobba med beröm, självklart. Att vi inför rutiner då vi systematiskt berömmer varandra, förstärker det positiva i de insatser vi gör, i de ansträngningar vi gör och i beteenden och framförallt i personer. Så att det där är ju någonting att börja jobba med systematiskt, såklart. Men ett problem här som jag upplevt i mig själv, om jag ska koppla tillbaka till den här inledande dialogen som jag och min fru hade, att kalla det dialogen, men grovt förskönande i och för sig då, men om vi tittar på den, så kom vi faktiskt överens om, jag och min fru, att ja, men det här handlar nog om att vi tycker att vi inte riktigt är erkända för de ansträngningar vi gör och det vi åstadkommer. Så vi gjorde en överenskommelse som var att nu försöker vi berömma, erkänna varandra för allt positivt vi gör. Om det så är små saker som att plocka ur diskmaskinen eller laga en god middag eller vad det nu handlar om, att vi verkligen, verkligen anstränger oss för att berömma det där. Och då börjar jag iaktta i mig själv att när hon kom och sa någonting positivt som jag hade gjort, om det var att jag hade tömt torktumlan och vikt ihop tvätten, så var det som att det var någonting i mig som lite protesterade mot det där och tyckte att det kändes obekvämt och konstigt. Och någon liten inre röst surrade och sa sig, ja, men det där säger du bara för att vi har kommit överens om att vi ska berömma varandra och erkänna det vi gör. Hur hänger det ihop med det här med organisationskultur? För det finns ju en koppling där på något vis. Ja, alltså, så den frågan som är verkligen i grund och botten som jag pratade om där, det är liksom synen på sig själv i vem jag är. Och man kan ibland har man en lite negativ självbild mellan varven. Och när någon kommer att påstå något positivt som går stick i stäv mot den delen av en självbild,
Till exempel i mitt fall så är jag en del av min självbild, jag är en riktig förlorare. Och så kommer någon och säger så här till mig, alltså, du är ju en vinnare, titta vilka resultat du åstadkommer i ditt liv. Då får jag, precis som Jocke där, då får jag en liten röst i huset. Det där. Jag fattar inte vad du pratar om riktigt. Och sen, den där rösten pratar mig helt ifrån erkännandet som jag faktiskt fick. Jag har fått utomordentligt bra kursutvärderingar ibland. Jag har bara liksom lagt dem där åt sidan. Jag aldrig suger mig åt mig vad som står där. Så det verkar som att, och det här är en problematik i det vi pratar om, att man kan faktiskt, man har själv fått en hel del erkännanden, så det är ju inte så att vi är renons på det, men det är någonting i oss själva som faktiskt förnekar det hela. Det där tror jag alla känner igen, när man ger komplimanger och sånt, så där, det var inte så bra, eller det där är liksom, det är mitt jobb, eller man är, men det, generellt sett så är det någonting med att vi inte tar åt oss utav det goda som finns också. Så att det där är någonting att jobba med verkligen, att liksom notera vad det är med själv som är ett hinder till också att ta till mig. Och i mitt fall då, återigen koppla tillbaka till inledningen här, min idé om mig själv som är att jag blir inte erkänd för det enorma bidrag som jag gör för att familjen ska må bra. Den lilla idén dyker upp och försvarar sig när någon kommer och ger mig beröm för det jag har gjort. Mm. Är inte det jädra dumt egentligen? Ja, det är det. Ja, det är det. Och poängen någonstans är att det där är ju, de här sakerna vi pratar om, de är omedvetna. Så att, så att vi är inte riktigt klara vad det är för, man kan väl säga, förhindrar oss själva som gör att vi verkligen kan uppskatta oss själva fullt ut. För det finns, människan påstår ju att vi är felkalibrerade, så vi har alldeles för negativ självbild mot hur andra ser på oss. Mm. Så att det finns ett stort behov av att liksom tvista om sig själv i den här självbilden. Mm. Så det är ett gediget arbete kan man säga som krävs. Och det låter som att första steget här är självmedvetande. Och det här med att bli medveten om sin kultur, det är ju en fråga. Och vi har ju en definition av kultur som är den rådande konversationen om oss själva. Och det där kan ju låta lite sådär lagom flummigt. Den rådande konversationen om oss själva. Men vad vi menar är att kulturen, den bor i pratet. Den sitter inte i väggarna och sånt där annat som man brukar säga, utan kulturen, den bor i vår egen konversation om oss själva. Det där gäller både på individnivå och organisatorisk nivå, att jag är min egen konversation om mig själv. Men det lilla dilemmat som du pekar på här, det är att en väldigt, väldigt stor del av den konversationen, den är omedveten. Och i kulturella sammanhang så är den inte bara omedveten, utan det finns dessutom en del av den medvetna konversationen som är outtalad. För det säger vi inte, för det låter så negativt eller så dumt och så tråkigt. Så det får vi hålla inne med. Så att det är inte helt lätt att fånga upp den totala konversationen som utgör vår organisationskultur. Men det finns ju en del saker man kan lyssna efter. Det här med käpphästar är ju en sak att lyssna efter. Vad är det då, alltså? Ja, käpphästar det finns olika varianter på käpphästar. Det finns klagande käpphästar, det finns metodkäpphästar, det finns konceptkäpphästar. Till exempel kunden i centrum är ett exempel på en konceptkäpphäst. Ständiga förbättringar kan bli en metodkäpphäst om man liksom pratar lite för ofta. Och vi här på golvet, vi har ingen talan, skulle kunna vara exempel på en klagande käpphäst. Så en käpphäst i själva verket, det är någonting som återkommer. Så det, i det här fallet är det en återkommande konversation som återkommer. Och det är olika varianter då, som klagande. Så chefen, man ser aldrig röken av chefen. Chefen bryr sig inte om mitt arbete. Ledningen är på molnfri höjd. Det finns alla möjliga. Det finns i själva verket väldigt många olika varianter på klagande käpphästar. Och i och för sig allihopa. Och problematiken med dem är att man tror att det är sant. Mm. Så det är liksom inte någonting som är
men jag ska säga ett begrepp eller någonting som man kan betrakta, utan det är verkligen att det är så här, det är så här det är. Det är liksom, ja, jag vet att det är så helt enkelt. Men man kan ju säga att käpphästen också återspeglar ett perspektiv som en individ eller grupp eller organisation har på sig själva och tillvaron. Ett perspektiv skiljer sig självklart från verkligheten. Det vet vi allihopa, att det finns en mängd olika perspektiv att ha på verkligheten. Och låt oss säga att det finns ett perspektiv som är i en arbetsgrupp att chefen är omöjlig att få tag på, eller chefen är aldrig närvarande. Så länge det perspektivet finns så kan det vara så att den här chefen i fråga har väldigt, väldigt svårt att skifta medarbetarnas upplevelse, för de har på något sätt ett fördefinierat perspektiv som är att chefen inte är närvarande. Och då spelar det ingen roll att chefen gör sina veckovisa ronder eller är med på varje morgonfika, för att är idén att chefen inte är närvarande, då kommer man bara leta efter bevis på det perspektiv som man redan har. Alltså man vill få bekräftelse på sin egen självbild, och allting som hotar den självbilden kommer man att slå ifrån sig. Och på något vis, kanske är det så att en väldigt medveten chef kan inse att just det, den där konversationen bor i min arbetsgrupp. Om jag vill skifta den konversationen, alltså det perspektivet på tillvaron, då behöver jag göra det oerhört systematiskt. Och det handlar inte bara om att vara närvarande, utan jag kanske behöver vara närvarande vid varje fika. Jag kanske till och med behöver påtala att hej, nu är jag närvarande, för jag vill vara närvarande chef, så nu kommer jag sitta med under hela fikan och vara närvarande. Och jag kommer tillbaka imorgon också, och då kommer jag vara närvarande under fikan. Och så får man på något sätt verkligen trumma in det här budskapet då, för att på sikt skifta konversationen. Men problemet här är ju att vi behöver först se den rådande konversationen och förstå vilken det är. Och det där är en konst som inte jättemånga behärskar. Men är man en bra kulturcoach, då behärskar man definitivt det. Så en av kärnkompetenserna som man utvecklar som kulturcoach, eller har som kulturcoach, det är att höra rådande konversationer och förstå och kunna sålla i bland de här konversationerna för att förstå vad som behöver erkännas i individer och organisationer. Ja, och det finns ett begrepp som vi pratar om i programmet. Vi kallar det för coaching perception, men det är lite svårförståeligt, men skifta perceptionen. Så länge man ser på en sak med samma ögon, så kommer man agera exakt likadant varje gång. Och när jag var kvalitetschef en gång i tiden, så klagade mina medarbetare på ett annat som de tyckte var dåligt på avdelningen. Och till slut tröttnade på det och sa, det där behöver jag någonting åt. Och vi gjorde någonting som heter Problem Detection Study. Vi kartlade vad heter problemen, vi skrev ner 50 problem, och så fick medarbetarna göra en enkät och gradera det där. Och högst upp på den där listan när vi var klar kom så här, vi får för lite information. Och då kan man säga så här, på den tiden visste inte jag att det där var en klagande käpphäst. Jag trodde så här, ja, men det där är ett problem som vi måste lösa. Och den inställningen kan man faktiskt ha runt alla sådana här klagande käpphästar, att man tror att det är problem. Det är så mitt eget perspektiv som chef, hur jag själv ser det, är ett problem som måste lösas. Och vi gjorde verkligen, i det här fallet gjorde vi ett projektor där, så vi sa okej, vad vill ni ha för information? Och vi samlade ihop allting de ville ha, satte det i en pärm. Och jag hade det där utanför mitt rum. Det var lite hemliga saker som fanns i vad de ville ha för information, så vi kunde inte röra öppet. Men det stod ett kassaskåp som var öppet hela dagarna. Och vad jag noterade var då att det var inte speciellt många som tittade den där pärmen. Jag var synnerligen irriterad över att här lägger vi in en massa jobb, vi frågar vad vi vill ha, så tittar ni inte ens en gång på informationen. Och det där förstod jag, på den tiden fattade jag det där, jag slutade så småningom som chef där, och jag förstod aldrig, men så här efteråt då så kan jag säga, aha, det var det var en klagande käpphäst som vi försökte lösa. Och en sak man fattar med klagande käpphästar är, om man försöker coacha någon som har en klagande käpphäst, så behöver man alltid ha åtanke som coach,
så här som ett lyssnande, är det här möjligtvis en klagande käpphäst? För de kan man inte, man kan aldrig lösa dem, utan vad käpphästen alltid handlar om är ett större grundläggande problem där käpphästen är bara ett uttryck för. Och det är det man behöver komma åt. Och i det här fallet, vi pratar om erkännande här och vikten av erkännande också. Det man som coach behöver utveckla sin förmåga kring, och det är att förstå vad som behöver ett erkännande. Och i det här fallet så ligger vi nära till hands, att någonstans så tycker man, har man tyckt att informationen har varit bristfällig, men man har ändå ansträngt sig till det yttersta för att skapa någonting bra och göra riktigt bra ifrån sig. Men man har känt att man har inte fått ett erkännande för den stora insats som man har gjort och det fina resultat man har skapat trots den bristfälliga informationen. Och då kan den lilla idén där födas att vi får inte tillräckligt med information. Och den kommer egentligen ifrån att vi inte erkänner för de ansträngningar vi gör och de resultat vi skapar, trots att det är väldigt svårt att göra det. Och det är kanske det erkännandet man går och längtar efter. Och det är det man som coach behöver höra då, förstå. Ja, jag vet faktiskt, informationen här är ibland inte tillfredsställande. Och det gör att arbetet blir svårare, men det är imponerande vilka resultat vi ändå lyckas skapa trots det. Och det är kanske det erkännandet som skapar möjligheten till ett nytt förhållningssätt och inte informationen i sig. Och ibland är det självklart så också. För en käpphäst är ju sånt som man säger och återkommer till otaligt gånger som man upprepar och tjatar om. Ibland så är lösningen att ja, men här behöver vi faktiskt se över informationsflödet och fundera över vad som behöver ingår i det och vad vi eventuellt ska tillföra. Så ibland så finns det ett faktiskt problem som behöver lösas, ibland är det en käpphäst och då är det något annat som är lösningen. Och när man har förmågan att sålla det där, det är då man kan bli riktigt, riktigt effektiv och ja, få ut mesta möjliga av sin insats som ledare och coach. Men det vi pratar om här, det är ju perspektivskifte. Ett exempel här är den bild som ni ser nere i högra hörnet. Där skulle man kunna se att här är ju en ung kvinna som tittar, vänder bort huvudet och tittar åt vänster i bilden här. Det ser ju vem som helst. Det är enkelt att se. Men då kan det komma någon som hävdar ja, förvisso, men det är också en gammal dam med en väldigt stor näsa som har ett huckle på sig och ser lite sliten ut. Och nu har nu många sett den här bilden och kan se båda perspektiven. Men det kan vara så att det sitter någon där ute och lyssnar och tittar som bara kan se den här unga kvinnan som har vänt örat mot oss. Och det finns de som bara kan se den gamla damen med den stora näsan. Men på något sätt så är det ju så att när vi har tillgång till båda perspektiven, det är då det blir möjligt att skapa samförstånd. Det är då vi kan skapa en gemensam utgångspunkt och gå vidare. Om jag sitter fast i att det här är en gammal dam och du, Hasse, försöker övertyga mig om att nej, det är inte alls det, det är en ung kvinna, då blir det inte mycket gjort. Nej, då blir det konflikt. Då blir det konflikt och då sitter vi här i konflikt och vårt vi och dem-tänkande, och så blir jag oerkänd för mitt perspektiv på tillvaron och du är lika oerkänd du, och så sitter vi där och surar över att ingen förstår oss. Så att någonstans så handlar det inte bara om att skifta perspektiv, utan du faktiskt får upp ögonen för de tillgängliga perspektiv, de möjliga perspektiv som finns. Och det är fullt möjligt att man kan se det här, den här bilden som något helt annat än en gammal dam eller en ung kvinna. Men om man då förstår att det här med vår rådande konversation om oss själva, det är själva verket vår organisationskultur, och för att verkligen få grepp om dem, den kulturen, så behöver vi lära oss vad vi ska lyssna efter. Vad kan man då börja göra som kulturcoach för att förändra kulturen till det bättre? Då skulle vi kunna fortsätta och prata om att ja, men då behöver du öva upp din förmåga att höra andras konversationer. Men det är inte första steget. Det är det första steget som man får i en mängd olika ledarskapsprogram och coachprogram. Men vi menar att det första steget alltid är att förstå fullt ut att du är din egen konversation om dig själv.
Så första steget är alltså att öka sin egen självmedvetenhet. Alla de övertygelser som man själv bär omkring på när det gäller sig själv och omgivningen. För det är först när självmedvetenheten ökar som jag kan se hur jag själv begränsar mig själv och de resultat jag försöker skapa. Och i kulturkursprogrammet så ökar vi den här självmedvetenheten genom att deltagarna får en mängd coachning själva. Och det finns tre sätt att förbättra sin förmåga som coach eller kulturcoach. Och det är självklart att praktisera, öva sitt coachande. Det är självklart att se andra coacha och lära genom det. Men det är huvudsakligen genom att få coachning själv. Och utan den coachningen som man får själv, och utan den ökade självinsikten som det leder till, då blir det inte mycket förbättring. Nej, så knyta an till den där dubbla bilden där nere. Så en sak som lever i personligheten, som det är inte speciellt där känt i världen, men det är att människan är dubbelsidig i sin personlighet. Så att om man är en vinnare så är man också förlorare, eller tvärtom. Man är alltid båda delarna, och beroende på vilken sida i personligheten som kommer fram, det är lite situationsanpassat. Så att plötsligt så kan jag bli påminn om vilken förlorare jag är i en viss situation, och andra situationer i mitt agerande så är jag verkligen vinnande i hur jag beter mig och vad jag ser i situationen. Så att det här är någonting vi coachar i själva verket, att liksom korrigera sin egen självbild av sig själv. Och jag säger i allmänhet är vi människor mera på den mer, det vi kallar den mer negativa sidan i personligheten. Ja, så att tittar man på den där bilden så när jag är gammal och trött och sliten, det är mera det jag är. Men som en annan säger, titta du, vilka vackra drag du har. Och då kan jag vara helt blind i, för min egen upplevelse av mig själv är inte det, utan är tvärtom. Och det är det här vi justerar så att vi får den här, vad ska jag säga, dubbelsidigheten i oss själva att verkligen fastna. Så att jag själv blir erkänd för det. Och jag påstår, när man ser det, ja men fan, så här bra är jag det här. Herregud. Då får man en annan självkänsla och självbild. Och kan agera på ett annat sätt. Därför situationer dyker upp annorlunda. Om jag verkligen ser mig som en vinnare i olika situationer, då kan jag stå på den plattformen och agera därifrån. Vilket jag inte kan om min självbild är en förlorare. Så att vi korrigerar självbilden, kan man säga. Mm. Och det handlar ju inte bara om att någon i ditt fall då, Hasse, har matat på med och att du faktiskt är en vinnare och du har massor med segrar. Utan vad det i grunden handlar om är att du får tillgång till det perspektivet i dig själv. Mm. Och då kan också de här förstärkande externa erkännanden gör att det landar ännu bättre. Du får ökad tillgång till det perspektivet av dig själv också. Men det handlar om att verkligen se de perspektiv som man ser sig själv med. Och när man har börjat göra det så kommer vi in på steg nummer två här. Alltså när man verkligen förstår sig själv på ett djupare plan, är mer medveten om sig själv. Det är egentligen först då jag fullt ut kan höra andras konversationer om sig själva och höra det utan att blanda in mig själv i det. Det är då jag kan höra de perspektiv som andra har på sig själva individuellt eller kollektivt. Och just när det gäller organisationen så är någonting jag har med sig här att en stor del av det här är omedvetet, och det gäller på individ- och kollektivnivå. Men sen så har vi det här också som är extra starkt i en organisation, att mycket är outtalat. Vi tillåter oss inte att säga en mängd negativa saker, och därför förblir det då i det dolda. Och där gäller det också att skapa en miljö så att man lockar fram de här negativa föreställningarna ofta då som finns, de negativa övertygelserna som behöver uttalas. Och det är också en förmåga att lära sig och utveckla, som vi fokuserar mycket på i kulturkursprogrammet, att skapa den miljön där vi faktiskt kan erkänna det som är. Och när det har blivit erkänt, när vi har kunnat erkänna det som är, när vi kan se den rådande konversationen vi har om oss själva, vilken självbild vi i själva verket har, när den är medveten och uttalad, det är då vi kan välja en ny.
För annars så kommer den där gå på, och den kommer mala på internt i huvudet på folk, och den kommer mala på i möten mellan människor. Men inte förrän vi är medvetna om den och kan se att vänta nu här, nu är vi inne på den där gamla konversationen igen. Inte förrän vi har den förmågan, inte förrän konversationen är så pass medveten så att vi kan säga stopp och vänta nu här. Inte förrän det händer så kan vi skifta in på en ny konversation. En ny konversation som vi skapar tillsammans. Om vilka vi faktiskt är. Och den, är ju, den här nya konversationen är det möjligt att göra betydligt mer sanningsenlig än den här gamla konversationen. Och när konversationen skiftar, det är då vi får till den här beteendeförändringen som vi ofta längtar efter. Och här skiljer vår filosofi sig ganska mycket från de här traditionella beteendeböckerna där som säger att här gäller att skapa nya vanor och man behöver nöta 21 gånger eller 40 eller vad det nu finns för antal, och sen så har man vips skapat sig en ny vana och ett nytt bra beteende. Men poängen är att finns det en intern konversation som motverkar det beteendet, då blir det högst temporärt. Men däremot finns det en intern konversation som stimulerar till och förstärker det beteendet, ja, då behövs det inte 21 gånger, det räcker med några gånger att agera på ett nytt sätt, så börjar det sätta sig, för då går det i linje med vår egen självbild, då blir det ett naturligt beteende. Avslutningsvis, nu har vi bara kunnat nämna en del av de grejer vi gör i kulturcoachprogrammet och vad som utmärker en bra kulturcoach. Och för att summera så handlar det om att en bra kulturcoach har ett hög grad av självmedvetande, självklart förstår sig själv och i vilka frågor man själv är oerkänd. För att förstå i vilka frågor man själv är oerkänd, är att då kan man börja erkänna sig själv i de frågorna, och då börjar även det externa erkännandet och berömmet gå in, och då kan man lugna ner sig, och så behöver man inte gå i debatt så fort det börjar hetta till och närma sig ett känsligt ämne. Och har man det så kan man också börja lyssna på ett friare sätt till de konversationer som finns i organisationen, och man kan frikoppla sig från dem. För det som händer normalt är att man dras in i dem och blir en del av dem. För det är sanningen för en, och så länge det är sanningen för en, då blir det ingen förändring. Men när man kan frikoppla sig och lyssna till det, då händer det grejer. Då kan man hjälpa andra att skifta den där konversationen, och då blir helt nya beteenden och dessutom helt nya resultat möjliga. Och vill man lära sig det, hur man gör det, hur den processen kan genomföras på ett konkret och bra sätt, då är kulturcoachprogrammet verkligen någonting för er. Nu står det fel datum här, ser jag också. Det är 17.1, det startar 19.1, en torsdag. 8 dagar långt, inte nog med att det är 8 dagar. Man får dessutom individuell coaching mellan varje block och under varje programblock. Där är vi som leder programmet, och är ni nyfikna på att veta mer, så tycker jag att ni ska gå in på den här länken, c2management.se. Det är 8 stycken anmälda till programmet som det är nu, och vi brukar försöka hålla ner deltagarantalet till 10. Vi hoppas att någon av er som har lyssnat hakar på här till vårens omgång som startar i januari. Det här var allt som vi ville säga nu. Och vi tackar för oss, men vi öppnar också upp för frågor om det finns någon som vill antingen